Jaha. Nej, det var inget märke i västen idag heller. Det är så här jag testar hur mycket en väst pallar med. Vi kallar den för en spikemaskin. Vi har en 3 kilos vikt med en fingerad vildsvinsbete som är då gjord i metall och formad med en vass eg och en vass spets, precis som en vildsvinsbete. Så skickar vi den genom ett rör upp till drygt 2 meter. Och då vill jag att västarna ska klara hela vägen ner utan att det ska synas någonting på västen. Då vet jag att då har vi ett riktigt bra skydd mot en anfallande vildsvinsgalt. Jag tänkte prata lite grann generellt om skyddsvästar för vildsvinshundar, lite grann om skyddsmaterial, olika sådana, lite grann vad man ska tänka på och framförallt ska man ju prata om vår egen väst, Taspers, och hur vi har tänkt när vi har konstruerat den här. Vad ska du tänka på när du köper en väst då, oavsett fabrikat? Ja, det är ju två saker som är väldigt viktiga när det gäller skyddsvästar för vildsvinshundar. Och det ena är ju naturligtvis att den täcker så stor yta av hunden som möjligt och att den ger ett bra skydd mot penetreringar och skärningar av vildsvinsgaltar då, av deras tänder eller betar. Och det andra, det är ju att man inte påverkar hundens smidighet och rörlighet, för det är ju det som är hundens bästa chans att undvika att bli skadad, att den kan komma undan ett anfallande vildsvin, att den inte blir hindrad av västen. Och det andra är ju att den, eller tredje då kan vi ju säga, att det är ju att den får inte bli varm, den får inte få skavsår, den får inte bli trött av västen så att de inte orkar jaga en hel dag. Utan västen ska vara lätt, smidig. Som den här kan man knyckla ihop, den latchväst, alltså passar ju en stor vaktelhane eller en forste eller en spetshund, större spetshund. Väger 700 gram. Hunden märker inte att de har den på sig. Den vanligaste frågan jag får det är att ja, jag måste ha västen i god tid för att hunden ska behöva vänja sig. Behöver hunden vänja sig vid en väst, då är det något som inte stämmer. De ska inte märka att de har den på sig helt enkelt. När det gäller skyddsmaterialen då. Ofta har vi ju i det här fallet en kordura då på utsidan eftersom det är ett slitstarkt material. Men där är ju inget penetreringsskydd i det i princip. Va? Utan det är ju mer för att stå mot grenar och annat helt enkelt. Men på insidan så har man då, och många säger bara, ja, jag har en kevlarväst. Och det är ungefär som att säga att jag har en termos. Termos är ju ett fabriksnamn och samma sak är ju kevlar, det är en brand då. Utan det man kan säga att det finns två fibrer som är överlägsna allt annat. Och det ena heter pararamid och det andra heter high modeler polyethylene. Det är två stycken trådar och de görs av olika fabrikanter då. Och så väver man de här på olika sätt och konstruerar dem beroende på vad man ska skydda för någonting. Och ska man skydda en människa till exempel med en skottsäker väst så väver man och gör lite olika jämfört med hur man gör om man ska skydda i en knivväst eller i det här fallet då en skyddsväst för vildsvinshundar. För att stoppa en vildsvinsbete, det är som att stoppa en kniv i princip. Va? Mycket svårare än att stoppa en kula faktiskt. Så det gäller att vara vaken på vad man har för något material i sin väst. För är det fel material där, så att det är ett material som går för att stoppa kulor, så är det inte alls säkert att det är lämpligt för att stoppa en vildsvinsbete. Va? Den här lådan innehåller olika prover som jag har fått under våren. Jag ville kolla om det fanns något nytt på marknaden som var bättre än det vi använde eller så vidare. Så där har jag ju kört de här i den här spikemaskinen då. Och försökt göra det exakt likadant varje gång för att kunna jämföra då. Här är ett material till exempel som tillverkaren var väldigt stolt över. Det använder de i skyddsvästar eller skyddskläder för fäktare då, som fäktar med värja. Och det är ett tjockt material och när jag börjar skicka den här vildsvinsbeten här på låg nivå och så en bra bit upp så syntes ingenting. Såg jättebra ut, blev knappt märken i den här. Och tänkte, och det är ju jättebra det här och dessutom är det ganska billigt då jämfört med det vi använder. Men rätt som det var när vi kom upp här så sa det bara smack. Och så åkte beten rätt igenom på detta viset. Så hade jag stoppat här och tyckt att ja, det var jättebra. Då har vi bra skydd.
så kunde man då få ett sånt här genomslag i verkligheten. Och det vi har kommit fram till är att vi ska inte ha ett tjockt lager, utan vi har flera tunna lager. Så i den här västen ligger det tre tunna lager Dyneema i hela västen. Och sen ligger där ytterligare två lager, alltså fem lager över bröstkorgen och där det är som, alltså mest vitalt då, va? För att skydda. Och det är ju det som är det viktiga, alltså det är här, framförallt på en stor hund, när ett vildsvin slår underifrån här så har den ju mothåll med hela hundens tyngd. Det är därför en stor hund riskerar att bli mycket svårare skadad än en liten lätt hund som bara där, åker iväg i en buss. Grisen skickar iväg den i en buske så reser den på sig, ruskar på sig och springer därifrån. Va? Lite grann hur vi har tänkt när det gäller färgsättning och sånt, så har vi alltid haft rött fram, gult bak och sen en blå nackflärp. Då. Och anledningen till att vi har det här rött framåt är ju att om hunden står och skäller ett ståndskall, så du kommer in så ser du ofta inte vildsvin för det har gömt sig. Men du ser hunden kanske hyfsat i alla fall i vegetationen. Och ser du att det rör sig fram och gula bakåt, ja då vet du att hunden står vänd på det hållet. Och då borde ju rimligen vildsvinet också vara där. Den blåa färgen har vi ju för att en del är lite färgblinda och kan ha lite svårt att se det röda då kanske, va. Sen gör vi västarna i skräddarsydda, men vi gör dem framförallt i fasta storlekar. För fasta storlekar passar idag från extra small till extra large i princip alla hundar. Utom riktigt små hundar, riktigt stora hundar och hundar med långa ryggar, korta halsar som taxar och ADB, han har varit svils på hund. Men alla andra så att säga, vanliga raser plus blandraser då, passar normalt sett till våra västar. Och det är fasta storlekar med modifikation, alltså väldigt stora justeringsmöjligheter. Man kan kapa rygglängden så att inte svansen tar i, framförallt för spetshundar så de blir störda av det. Man kan klippa ut för snoppen på hanhunden så de inte pinkar i västen. Är det en tik så låter man den sitta kvar naturligtvis. Man justerar här framme så att man har två fingrar fritt, det är grundregeln, två fingrar fritt bakom bogen så att hunden får maximal rörlighet och inte får något skav. Och sen justerar man det här uppe i nacken också då. Och plus över ryggen då. Så det är så vi har tänkt. Sen har vi naturligtvis reflexer så att man kan se hunden från alla håll och kanter. Om den skulle ut och springa på vägar och så vidare. Eller om man kommer in när det är mörkt på ståndskall. Ja, vi kan väl säga det också att en väst bör ju vara, de ska inte suga åt sig vatten. De ska inte fånga vatten. Alltså så att de måste ha en bra passform. Det får inte vara så att vattnet stannar kvar så den riskerar att sänka hunden. Så den här västen är neutral i vatten. Den bara ligger där helt enkelt. Den sjunker inte. Ger alltså en liten flytkraft men inte speciellt mycket. Vi kommer med tillbehör, eller två tillbehör under hösten. Och det ena är ett flytkraft för de som nu jagar på vintern. Som då riskerar att hundarna går isvakare och så vidare. Och sen så kommer vi även med en trikå, en yoga pants för hundar. Vissa hundar får skav här framme. Och de har tunna pälsar och så vidare. Så vi kommer med ett skavskydd helt enkelt. Man kan dra på de hundarna som är känsliga för det. Jajamän. Tack så mycket för att ni lyssnade.